Ja, vi ser till att vi är med i de sammanhang där vaccination diskuteras, där fördelning av vaccination diskuteras såväl globalt som i ett EU-sammanhang naturligtvis. Det är ju där vi kanske har det mest sannolika att vara med i en gemensam upphandling. Vi ser också till nu att vi har en vaccinationsstrategi på plats och en samordnare kommer också inom kort att vara på plats för att kunna vara en person som verkligen ser till att kunna ha kontakt, identifiera intressanta utvecklingsprojekt just för att säkra den nationella tillgången för Sverige. Den här strategin, vad kommer den gå ut på? Ja, den har tre delar. Den handlar om att regeringen fortsätter arbetet med att se till att säkra upp Sveriges deltagande i olika internationella sammanhang, WHO, EU, Norden till exempel. Men det handlar också om att vi har en vaccinationssamordnare som ska se till att säkra den nationella tillgången genom att identifiera intressanta utvecklingsprojekt, kanske se till att bistå om Sverige kan hjälpa till med kliniska studier och så vidare. Men det handlar också om ett uppdrag till Folkhälsomyndigheten som måste ha en plan för hur vi ska se till att snabbt och effektivt kunna distribuera ett vaccin över landet när det väl finns och också ha en plan för hur vi ska vaccinera efter behov.